Punkt. Spelfilmer, i oordning. Till Florida Projekt. Energi, vardagsmagi, hjärtont och en otrolig Brooklyn-prins. Black glansman. Lika rasande som underhållande, och Spike Lee tar sig an historien, nutiden med sådan kraft att man ser förbi de pajiga delarna. Hjärtat. Perfekt tonträff av Fanny Metelius, fantastiskt spel av Ame Behrman, och Susanne Reuter är ljuvlig de få minuter hon är med. Shoplifters. Vackert och värmande av Hirokazu Koreeda, om hur blodsband inte alltid är de starkaste familjeband. Kärlek och vilja. Fin regi av Marcus Karlsson, fint spel, energi och riktiga människor. Att den fortfarande inte fått svensk biodistribution är för sorgligt. Private Life. Oputsat och väldigt roligt, med Katrin Hahn och Paul Giamatti i toppform. Punkt. Dokumentärer, i oordning. Flotten. Ett udda 70-tals experiment, en välklippt väv av arkivmaterial och nyinspelat, och mäktiga, kloka kvinnor. Olegs barndom. Hjärtslitande om Oleg, vars barndom pågår medan kriget kommer allt närmare den ukrainska byn. Rekonstruktion Utöja. Övergävligt men hoppfullt när ungdomar som var med om terrorattacken rekonstruerar händelserna. Fasplas. Toppmys när Agnes Varda och J.R. reser genom Frankrike och bondar över den gemensamma nyfikenheten och bildkärleken. Filmvurker. Fascinerande om Leon Vitali som gav upp skådespelarkarriären för att bli Stanley Kubricks högra hand. November 13 TH, Attack on Paris. Överlevande berättar om terrorattackerna, och gör något helt obegripligt lite mer begripligt, utan att det blir sensationsartat. Hitlers Hollywood. Om tysk spelfilmsproduktion 1933-1945, och Hugo Ebel så småningom styrde bilderna. Finns på Urplay. Punkt. Stand-up, Hanna Gadsby, Nanette. Punkt. Barnfilm, Paddington 2. Punkt. Skräck, AQ Plays. Punkt. Soundtracks, Revenge av Rob, och Game Night av Cliff Martinez. Punkt.
Svenska kortfilm, Julia Thelins brottas. Punkt. Musikvideor, This is America och Apes hit-videorna säger mer än vad de flesta långfilmer hinner göra. Punkt. Filmpod, Carina Långvortsjomust. Remember this.